Okay, jo. Fem, fyra, tre, två, ett, kör. Höger 5, 60. Vänster 5 minus till höger 5 minus, öppnar 100. Vänster 1 i vägskäl. Krön höger 4 plus 80. Sen kommer en höger 2 plus till vänster 6. 120. Litet krön 120. Höger 4 40, vänster 6 40. Höger 6 över krön till höger 5 120. Sen vänster 4 50. Höger 4 plus över krön 50. Vänster 4 plus 30, höger 2 plus 80. Och sen kommer den vänster 2 plus, det är en inne 60. Vänster 5 till krön i höger 5, sten inne halvlång. Krön vänster 6, 60. Krön 200. Öppen höger 1 i vägskäl. Till vänster 6, 60. Höger 5, 250. Över litet krön. Krön vänster 4 plus, lång. Till höger 4 plus. Krön höger 3 minus. Höger 4 plus, krön höger 3 minus. 50. Vänster 3 plus, nyper 1 i vägskäl. Nyper 1 i vägskäl, 60. Vänster 5, 40. Höger 4 över krön, sten inner 80. Höger 6, krön. Vänster 5, nyper 50. Höger 5 minus 40. Höger 5 minus sten inner. Så det är två stycken höger 5 minus här. Och sen kommer den vänster 5 minus 40. Höger 3 minus 100. Höger 5, 80. Höger 4 till vänster 4, 40. Vänster 4 plus, höger 6, 80. Höger 6, 60. Höger 6 till vänster 6 över krön, 60. Höger 6, 80. Vänster 5, 60. Höger 6 till vänster 3 minus. Någon vänster 3 minus här framme. Till höger 4 plus över krön, asfalt 120. Höger 5 genom viadukt till vänster 4, hinder inner 100. Pass vänster 5 minus över krön, grus nyper något 50. Höger 3 sten inner 100. Vänster 6 100, pass vänster 5, nyper 3 minus över krön i vägskäl. Nyper 3 minus över krön, vänster 5, nyper 2 minus, nyper 2 minus menar jag, 2 minus. Höger 3 plus 80. Vänster 5 60. Höger 5 40. Vänster 5 minus över krön 80. Höger 4 öppnar över krön och nyper 3 till pass. Vänster 3 minus över krön, dikytter. Vänster dikytter här. Till höger 5 nyper något till pass. Öppen vänster 1. Öppen vänster 1 i öppen höger 1 över krön. Öppen höger ut över krön. Till vänster 3 minus. Höger 6. Vänster 5 till höger 3. Krön omgående vänster 4 plus. Halv lång. Till höger 4. Krön. Höger 6. 50. Vänster 3 plus. Över krön. Öppna och nyper över krön. Halv lång. Upp över lyft. 40. Pass höger 1 i vägskäl. Sten inne. Och höger 1 i vägskäl, sten inne. Vänster 6, krön omgående höger 1, sten inne. Höger 1 här. Och vänster 2 öppnar och nyper något. 40.
Höger 3 över bro. Upp över krön 40. Vänster 4 över krön 40. Krön vänster 4 minus till kort höger 4 plus. Vänster 4 minus till höger 4 öppna till krön 30. Höger 5 minus. Vänster 6 120. Nej, nu gick det ras. Nu rasar den. Ja.